Fan vad duktiga vi är på att hålla på med trä och sånt där. Vi borde ju fan starta ett jävla tv-program. Vi borde nästan starta ett tv-program. Ja. Så att vi ska inte göra det då. Det är vad fan. Vi startar ett på YouTube. Ja, vad fan vi gör det. Ja. Vad fan, vi tar något lämpligt namn. Ja, ta något lämpligt namn. Något lämpligt. Okej, familjen Löfberg har precis införskaffat en husvagn här och de vill ha en soffa i den. Funkar hur bra som helst. I med soffan, men vi insåg att det funkar inte riktigt som på en vanlig terrass. Vi måste höja upp soffan. Så att det är det jag håller på med nu här, med den här masonitskivan här. Då väljer vi på att koppla över ett ben här och sen ska vi göra det 4 gånger till varje ben så vi får upp soffan lite. Det här kommer bli hur bra som helst. Så, planen är ju då att benen ska stå så här. Så det blir perfekt. Så skruvar man bara in här med vanliga träskruv in i vanliga soffan så får vi upp den lite. Så gör vi samma sak på motsatt sida där borta. Kommer det här bli hur stabilt som helst. Så jag kom precis från jobbet och jag kom precis i lång tid till att vi skulle sätta dit soffan. Och är ni beredda? Det här var så jävla bra. Boom. Välkommen. Shit, vänta, vi stänger dörren också så inte lyser sig. Okej, nu ser man inte så mycket igen. Boom! Soffan är på plats. Och den passar så jävla perfekt här. Den passar så jävla bra. Alltså, den har varit lite hög, men det är nästan skönt. Det är nästan nice. Ja, det är asskönt. Och sen, det är mycket utrymme här i mitten på kvällen. Ja. Alltså, det är ju dansgolv. Ja, och så har vi baslådan under här. Precis. Och här har vi fortfarande space. Utrymme. Så här kan man ha bärs och allting om man inte vet att det ska åka runt i vagnen eller sånt där. Så, och sen har vi... Sen här tänkte vi sätta att vi kör något så här svart högtalartyg från Biltema eller någonting. Så att man inte ser såna här trägrejer. Mm, vi har ju som sagt tvungna att modda lite för att få dit den. Ja. Det var inte gjort för husvagnen. Jag tror att höja upp den lite. Stabilisera vissa grejer och sen. Men man ska få en liten avlyckning. Vissa grejer som Mio inte tänkte på när de byggde soffan och som vi... Gjorde förbättringar. Precis, som Kalle Timmel löste liksom. Precis. Men alltså det är helt sjukt hur bra den passar. Alltså om ni tänker nu att man inte ser de här grejerna. Så alltså då blir det så jävla snyggt. Här var det ju en jävla toalett nice. Som inte gick att använda. För det fanns ingenting där inne, det var bara ett rum och där var en garderob. Så vi bara fimpade dem där och så körde vi en fet L-soffa. Och det var typ mycket rymligare och det var bra mycket schysstare. Alltså. Så det är liksom nice. Så här, lampa och allting här. Alltså det var nice. Det är helt galet. Nice. Och sen nu... Vi har precis fått hem lite högtalare också. Som vi ska smälla upp i diverse luckor. Ja, nästan typ alla luckor. Ja, precis. Jag tror att alla luckor kommer typ bli fyllda. Ja, precis. Och här tänkte vi ha någon skön typ krukväxt eller någonting. Så man har någon ganska fet kruka här och så är någon schysst växt. Så har vi, alltså vi kommer få det så hemtrevligt. Alltså, ja. Det här är liksom, alltså... Alla dräggen, ni borde ju lära er. Ja. Så här gör man en vagn. Det ska vara en schysst vagn. Den här vagnen ska inte supa sönder, den ska supas i. Ja, inte supa sönder. Det ska vara en schysst vagn. Man ska kunna ha liksom lite mer sofistikerade, finare fester och tillställningar. Man ska kunna hänga liksom, och den ska gå och hänga i flera gånger än en. Ja, precis. Precis. Så det är skönt. En schysst vagn. Mm. Vissa tycker att det är askul, för nu för en gångs skull så piffar vi upp något istället för att sunka ner liksom. Precis, och det är alltså, vi är långt ifrån klara med den här vagnen. Långt ifrån. Vi ska ha många så här features som inte vanliga vagnar har. Nej, precis. Det är inte bara den här soffan. Men... Det är inte bara kranen och inte bara högtalarsystemet. Det är mycket på gång. Ja, mycket men på. Nu ska vi väl dra och köpa lite kabel så vi kan koppla in resterande av ljudet. Och om vi väl fått in ljudet så... Då är det bara vänta på beställning. Ja. Så vi kan börja koppla in dem. Det är eBay-beställningar. Mm, precis. Precis. Så att
Vi sticker iväg och fixar det. Ja, precis. Du får ju swisha mig typ hela löningen. Okej, så när vi har lite, högförtyg. Vi har lite... Vi kan ha kabel och så har vi lite dojer, kabeldojer. Kabelskor. Och sen har vi lite till groggmuggar också. 12 volt uttag. Groggmuggar. Sådana grejer. Vi behöver nog komma på lite mer grejer. En pressare skulle vi behöva köpa. Ludvig, vad gör vi? Hallå. Bygger husvagn. Ja, vad gör du då? Ingenting. Nej. Kalle, vad gör du då? Jag borrar hål för ett till USB-uttag. Ja, och du satte det här. Precis som det som vi gjorde precis. Där. Precis. Kolla det här uttaget. Infällt USB-uttag. Så man kan ladda luren vid bordet och när man sover. Precis. Och så vi har en som sover här också. Det kommer bli jag. Ja, det kommer du. Och då behöver vi ett USB-tag här också, så du också kan ladda och luren. Om man sitter i soffan så ja, kan man också... sen är det schysst att bara kunna sitta i soffan och ladda precis. Luren. Liksom. Så där har vi ja, det är två per uttag. Och det, så det blir två där och två där. Ja. Så fyra pers kan ladda samtidigt. Yes. Och sen kommer vi även säkert fixa fler grejer liksom. Ja. Men soffan är helt klar och vi har... Högtalartyget som vi sa vi skulle sätta dit, det sitter där nu. Sitter där. Det är inte och helt det... klart än för nej. Vi ska ha lite där längst bort. Kan precis, tänka men det här varit, det matchar ju typ med det här. Alltså, det är typ samma färg. Ja. Så det blir svinbra. Då syns det inte. Så det, det ser riktigt snyggt ut. Och så har vi baslådan under så den syns ju inte nu. Nej. Den blir infälld bra som fan. Ja. Och nu har vi på att koppla in, nu har vi inga baselement här längre. Nu har vi vanliga element. Ja, vi bytte för att de element vi satt dit, de har ju bas. Så nu har vi satt dit vanliga högtalarelement. Så jag ska bara koppla in dem nu. Och sen kommer de spela på som fan. För de där drivs av ett steg. Det där steget. Och så kommer vi även att sätta två högtalare här. Ja. Som också drivs av det steget. Och sen kommer vi ha en och annan högtalare här också. Ja, så vi kan, kommer kunna få ljud här borta också. Så vi inte bara har ljud där borta. Så har vi två diskanter så vi ska placera ut så smart vi kan. Mm. Ja, det är väl det liksom. Alltså som vi ska göra nu. Och... ljudet kommer bli helt ljudet grymt. Kommer bli sjukt. Så satte vi dit den här luckan också. Så att ja, du får att det här är slimmat liksom. Så att inte pumpen och tanken syns. Det blir toksnyggt. Sen har växeln tillkommit där. Just det. Det där, vi har inte nämnt någonting. Nej, där, men vi gick och köpte en växt. Vi fick ett litet dryck. Jag fick idén om att fan, vi måste ha en krukväxt där. Ja, så vi dundrade iväg till Rusta och det fick bli en krukväxt. För annars hade det bara varit en plats här som vi inte vet vad vi ska göra med. Liksom. Mm. Så nu har vi en växt där. Och det vart ju bra. Det ser jävligt hemtrevligt ut. Det vart ju bra med alltså man kollar hur det ser ut när man kommer in här. Det ser ju så jävla mysigt ut. Man kommer här. Och då tänker man, vad fan är det här för jävla tattavagn liksom? Ja. Och så kommer du in här. Så får man bortse från han som sitter där för han sunkar ju ner allting lite. Men alltså kolla det här. Det ser ju så jävla svinbra ut. Det är helt... Och så fondväggen där. Mm. Nu är det ju stökigt. Så nu är det stökigt som fan. Men alltså det börjar, fan, börjar likna något. När vi har städat ut allting och fixat madrasserna där. Och fixat alla uttag. Det kommer bli så jävla nice där. Så kommer det lite så här blått lite här och var från uttag. Och, så kommer och ledslingor. Ja, och lite ledslingor. Där kommer det bli. Och groggkranar. Det kommer bli mint. Mhm. Ja. Ah, vad fan, det här är ju dunder. Vi fortsätter. Jag ska koppla in högtalare och du ska fixa uttag. Så vi lägger kameran på mig som fixar ljud. Ja. Så kör vi. Okej, och det vi gör med den här är att vi ska köra ett tvåkanaligt steg. Och vi ska driva fyra högtalare på det. Så då parallellkopplar vi högtalarna för att det ska bli mindre motstånd. Mm.
Prova att för första gången att, jävlar, jag filmar ju. Så där, nu så är det här klart. Den här lådan i alla fall. Det ser ut så här och det ser för jävligt ut, men det får duga. Den sitter fast och det sitter bra och det är inkopplat och det spelar bra. Och det är det som räknas. Allting går ut i stegen som ligger här nere. Stegen till baslådan ligger där. Steget till högtalarna är där. Batteriet är där. Baslådan är under soffan. Och det är ganska enkelt. Det är enkelt. Det är fett enkelt. Så nu ska vi bara provspela det. Så får vi se hur det spelar. Men jag är inte klar där. Utan jag ska in med två högtalare där också. Så att vi fortsätter. Om du följer med här så kan du kolla att MTV Crib. De sitter ju här. Stasblad där. Kabeldragningen är lite provisorisk. Så den hänger lite. Den är allt. Inte ens provisorisk, den ska bara in där. Jo, men jag tänker det här ska också buntbandas upp lite. Ja, den ska buntbandas så att det sitter i en klump och det ska bli lite Men det kommer nog inte dras mer gömt än vad det är. Och där borta är det också draget lite fult. Men vi har fått upp de här högtalarna också. Så har vi två högtalare där. Två högtalare där. Och sen är tanken. Tanken är att här någonstans, den här luckan, kommer vi lägga 69 på. Och sen så kommer vi trycka in en lite diskanter lite överallt. Så man får, för vi har ganska mycket bas nu från baslådan som bara mullrar på. Så vi trycker ut lite diskanter. Bland annat typ en här kanske, en kanske i någon lucka här. En kanske där borta, någon här borta. Och så kommer vi ha ljud överallt. Bra ljud överallt. Sen har vi USB-uttaget uppe där. Just det, Kalle stolthet. USB-uttag där. Och USB-uttag vid bordet. Sen när man hänger så här vid bordet, soffa, då kommer man alltid kunna ladda luren. Precis. Vilket är nice. Det enda problemet vi har nu, det är ström. Och kunna behålla den strömmen och ha ström så länge som möjligt. Så det är det vi ska lösa. Det finns lite batterier och sånt där ihopkopplade. Men vi har fått ihop allting med soffa. Krukväxten står på sin plats. Viktigt. Filma krukväxten. Ja, filma den för fan. Vad dyr. Filma den. Den var dyr. Mm. Har du vattnat den? Nej, inte än. Men den ger den här hemkänslan. Men precis, det är det jag menar. Alltså den här hemkänslan. För jag tänkte, vi fick in den här soffan. Då blev det ett hem liksom. Det är ingen husvagn. Det här är ett hem. Här ska jag kunna bo lätt. Ja, nej men vad fan. Det var väl det. Det var väl det för nu. Ja, men så framtida planer då med vagnen, det är fler batterier för att koppla dem så vi får lite mer... Lite mer diskanter och sen även våran ölfunktion. Det är också ett mål vi har. Och sen på med lite LED-belysning och sånt där. Så vi får lite mer lyser, för att nu har vi såna här lampor för att kunna se liksom. Och det drar väldigt, väldigt mycket ström, de här äckliga glödlamporna. Så vi måste ha mer LED, för LED lyser ju både mer och drar mindre ström. Precis. Och det är viktigt att vara väldigt sparsam när man har en husvagn, för den drar på batteri liksom. Så att, och sen gjorde vi det här översnitt med det här, du kan ju filma det här. Vi har den här... Ja, den har vi filmat en gång, men... kolla här. Alltså det här är ju Biltemas högtalartyg. Och det matchar ju perfekt till den här soffan. Ja. Så nu har vi liksom täppt för allt det här fula av våra modifikationer av soffan. För vi behövde ju göra om soffan för att den skulle faktiskt passa. Eftersom att dels har vi ett julhus här. Ja. Som var lite i vägen. Och sen så har vi även tagit bort ryggstödet helt. För egentligen skulle det vara ett träryggstöd som kommer upp här också. Ja. Men det tar ju mycket plats. Vi har lite begränsat med plats i husvagnen liksom. Så vi kör bara så här. Det blir skitbra ändå med dynorna liksom. Det är inga konstigheter. Så vi har tagit bort det, förstärkt lite. Och så har vi även höjt upp den några centimeter för att det skulle lira med allting. Och nu så är jag sjukt nöjd. Nu är det perfekt. Jag är nöjd som fan, faktiskt.
Och det är bara de här små grejerna kvar, i alla fall. Och det är hur långt det är på ett normalt då? 2 veckor, 2-3 veckor. Något sånt. Så att det gäller att ha lite framförhållning. Det har varit jävligt mycket husvagn nu. Ja. Vart det. Men husvagn är bra, husvagn är kul. Husvagn är kul. För man kan göra så jävla mycket grejer. Det är lite som att flytta hemifrån i förtid. Man kan bara så inreda, ja, mysa till det lite. Men det har vi det jävligt schysst alltså. Jag skulle helt ärligt kunna bo i den här. Ja, nej men vad fan, det var väl allt för den här gången. Prenumerera om ni vill se mer. Prenumerera om ni vill följa vår Mantorp-resa. Och se när vi har kul där och åker driftingbilar. Kröka lite. Chilla lite. Filmar massa kul grejer vid scenen. Alltså det kommer bli skitkul. Ja. Så se till att prenumerera så missar ni inte det. Så syns vi nästa video. Husvagn.